I vårt grannland Norge, där har man som bekant påskekrim. En tradition att ta med sig en hög deckare till hytten och koppla av med skidåkning och läsning. Det kanske är en bra tradition för oss att ta upp. Ja, hur som helst så har jag den här gången tre stycken spänningsromaner av ett lite mer ovanligt slag. Brittiska Sarah Vaughan skriver genreöverskridande spänningsromaner och slog igenom stort internationellt med Efter skandalen, en relations- och rättegångsroman om ett MeToo-fall. I den anklagar en ung kvinna en känd och populär politiker för våldtäkt. Men vad är det egentligen som har hänt? Vaughans nya roman på svenska heter Små katastrofer och det är också en psykologisk spänningsroman där det är svårt att in i det längsta lista ut vad det är som har hänt. Den här gången handlar det om mödraskap och var gränsen går för vänners lojalitet med varann. Barnläkaren Liz, läraren Mel, advokaten Charlotte och hemmafrun Jess har varit vänner i 10 år. Allt sedan de väntade barn och träffades i en mammagrupp. En dag kommer Jess till akuten med sitt andra barn, 10 månader gamla Betsy, som har allvarliga skallskador. Och det råkar vara så att Liz har jour den här kvällen. Jess är på sin vakt och berättar en väldigt märklig historia. Och frågan är, ska Liz lita på henne eller ska hon göra det hon enligt reglementet borde göra, nämligen anmäla Jess som misstänkt för barnmisshandel. Ibland snavar man över böcker man inte vet något om och så blir man så där positivt överraskad. Det blev jag senast när jag läste amerikanskan Julia Phillips debutroman Försvinnande värld, som till sin form är en spänningsroman men är betydligt mer komplex och mångdimensionell än den genomsnittliga kriminalromanen. 2 små ryska systrar, Aljona och Sofia, försvinner från den enda stan på den ryska Kamchatka-halvön. Deras försvinnande påverkar hela det lilla samhället. Rädslan sprider sig, flickor får plötsligt inte gå ut ensamma och människor betraktar varandra med misstänksamhet. De 2 systrarnas försvinnande gör att rasismen som vanligtvis bara finns under ytan i samhället visar sig tydligt. Stadsbefolkningen är helt övertygad om att det måste vara någon utifrån. En gästarbetare kanske, en usbek eller en tajik som har fört bort dem. Minoritetsbefolkningen är också upprörd för tidigare har en flicka ur deras led försvunnit. Men då var de etniska ryssarnas intresse närmast obefintligt. Men nu minsann, nu rasar ryssarna över att polismaktens resurser har flyttats från landsorten till storstäderna. Det här är en spännande, välskriven och intressant spänningsroman som speglar konflikterna mellan storstad och landsbygd, minoritetsbefolkning och etniska ryssar, misogyna machomän och rädda kvinnor i dagens Kamchatka. Franska Claire Castillons senaste roman på svenska, Om hon inte lever är jag död, handlar om en förälders värsta mardröm, att ett barn plötsligt försvinner. Hortense är bara 4 år när hon leker kurragömma i parken och plötsligt försvinner spårlöst. 10 år går, men hennes föräldrar fortsätter att leta. De vägrar acceptera att hon förmodligen är död. På något underligt sätt så går livet ändå vidare för dem. Ända tills en ny familj flyttar in i bostadsområdet. En familj med en dotter som är 14, precis så gammal som Hortense skulle ha varit. Flickan har samma märkliga ärr som Hortense hade på läppen. Och Hortense mamma blir mer och mer övertygad om att det är Hortense. Och snart går hon över alla gränser i sina försök att förstå. Ja, är det så att ni gillar det här så tryck gärna på gilla-knappen. Och om ni vill ha aviseringar när jag lägger ut recensionen nästa gång så prenumerera gärna.